Stadsfältet heter när vi fick 1642 är naturligtvis en stor händelse i stadens historia. Likväl som järnvägen som kom hit slutet på 1800-talet. Men hospitalets tillblivelse hör definitivt till en av milstolparna i Säters historia. Det här är ju området och hospitalet som det då hette enligt gammalt. Är ändå Säters bruk på något sätt. Det betraktas inte alltid så från omvärlden, för bruk handlar om järnbruk på olika sätt, men det här är på något sätt Säters bruk i mina ögon. Det har också gett Säters en stark identitet på olika sätt. Inte bara genom slogans och annat, men också genom på något sätt den yrkesskicklighet och stolthet som finns över faktiskt det som har varit här. Ingalill nämnde en del av det som kanske inte alltid är så positivt igen, men det fortfarande så finns det liksom i oss allihop en stolthet över det vi ändå har gjort. Att det också är bruk på något sätt innebär ju att staden på olika sätt har präglats av förändringens vindar som faktiskt har rått ute på området. Och det handlar ifrån allting ifrån redan innan det sjukhuset byggdes när det gäller inskränkningar i spritförsäljningar och annat. Vi var inne på de första i hela landet som faktiskt fick restriktioner i det. För att detta skulle kunna bli av i tid. Till uppgångar och nedgångar som kan förekomma i alla bruk. Inte minst de stora förändringarna runt 80- och 90-talet. Där verksamheterna förändrats kraftigt så att säga, och synen på vård och institution förändrades i samhället. Som också påverkade staden på ett högst påtagligt sätt genom att arbetstillfällen minskade och så vidare. Sen var Ingalill inne lite på det. Jag ska planera lite av verksamheten innanför murarna också. Och någonstans har vi ju den bild som Ingalill gav av att detta område fylldes med kroniker som bodde här gärna hela sitt liv. Och det var frågan om människor som vi på olika sätt tyckte inte passade in i samhället och som vi tyckte nog var ganska bekvämt att kunna låsa in på ett ställe som det här. Men det är bara en bild. När jag ser det här området framför mig och när jag tänker på det